Tjena och välkommen tillbaka till kanalen. Det var länge sedan, även om det kommer komma tätt när jag lägger upp sen alla videos. Den här jäveln, Strömmans Blondie, eller Ruckel Brewing som de heter numera, den har jag sett flera tusen gånger och jag tänkte att jag har svårt för Golden Ale eller Blonde Ale. Så att, ja, men jag tänkte, vad fan, det är ändå lokalt, och tänkte jag ger en chans i alla fall. Och det här är en Blonde Ale, 5%. Och det, jag har inte kollat upp vad det innehåller. För jag är alltid så jävla ivrig på att starta kameran. Så att jag hugger in här tills får jag chansar helt enkelt. Så, fint. Här kör vi. Vi kollar på Leksand Legends och Mora Legends i bakgrunden. Det är de klassiska personer som spelar. Thomas Forslund. Vi har Ingmar Andersson från Småsas liv. Verka, verka! Och det är precis det jag ska göra nu. Och så har vi Niklas Eriksson på träning som tränare. Sen har vi, ja, vilka fan var jag? Pavel Brände, Jan Hucko. Alltså, vilka jävla legendarer. Fy fan. Nu går det. Du, det doftar trevligt här. Så att, ja. Vi får väl se. Vi hugger in på en doft. Ja, typiskt Strömmandoft. Det är nästan IPA. Ni är IPA, tjoho. Men det är ale. Ja, det är väldigt citrus. Lite mango kan jag ha, eller? Ja, men lite, ja, nu har lite papaya kanske. Lite örtigt, ska jag säga. Ja, jag tror det är citrusbetonat, men vi kör, hej. Det är pepprigt, vitpeppar. Lite örtigt, lite sådär, men humligt på något sätt. Citrustonigt, ja. Ja, men den var väldigt funktionell. Ja, det måste jag säga. Ja, över förväntan. Jag har dumt ut den riktigt. Men det här var riktigt bra. Alltså. Det här var härligt. Så här, typiskt bara så här IPA färg. Men det är en blond ale. Och, ja, blond. Ja, det är ju precis vad det är. Men jag måste bara säga att den här etiketten är fan inte lockande, alltså den är tråkig. Men innehållet, jag har väntat länge på den här tiden. Jag har tvekat. Alltså bara, men nu knyter en jävlar tar jag, så gjorde jag det. Och det var lyckosamt. Ja, betyg på den här. Alltså den är bra alltså. Riktigt bra. Jag tänkte slå på stort här. 4,6 av 5. Skål, bror gosse.